Hälsningar till alla min bror och systrar, min familjen som är på webben, tittar och lyssnar Guds ord med mig. Jag hoppas att Gud ska välsigna till alla oss som är här flera i kyrkan och som är i hem. Mitt ämne är miraklernas Gud. Miraklernas Gud. Jag ska läsa en vers från Lukas evangeliet kapitel 18. Och vers 27. Jesus svarade: det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Han svarade att vad är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Det var en situation när en rik man tänker att jag ska följa Jesus. Men Jesus känner att vad det person har i hennes hjärta. Och han sa att det är jättesvårt för en person som har pengar, som är rik. Och han skulle komma in i Guds rike. Men de som var lyssnar, de tänker att vad Jesus menar det, vad han sa. Jag tänker om att Jesus sa att de som inte tror att Gud har en första plats i mitt liv, men pengar och rikedom, det är inte bra. Rikedom, jag inte säger är inte bra, men när rikedom skulle bli en Gud för mig och för människa, sen det är inte bra. Jesus sa det, och som var lyssnare, och de frågade Jesus att vem kan då bli frälst? Sen Jesus sa att det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Jag sa och bror Kjell också sa att min ämne är miraklernas Gud. Jag reser i många olika städer och länder förut. Och när jag gick till andra länder och städerna, jag träffade många människor från olika länder. Och många människor sa att du ber för oss. För att vi behöver en mirakel i våra liv.
när jag är här i Arboga, varje dag på min WhatsApp, många människor från olika länder skickar sms. Jag är sjuk, de ber för mig. Vi har inte barn, ber för mig. Mitt mor har cancer, ber för henne. Det är många människor i hela världen. De önskar och de har en hjärtlust att de måste ha en mirakel i deras liv. Du som visar och lyssnar nu, kanske du också har en önskan i din hjärta för en mirakel. Och jag ska säga, de som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Jag är här i Sverige sedan 2014. Och jag ber och jag väntar för en mirakel i mitt liv. Att jag går bakom till Pakistan och träffar min familj igen. Jag ber och många andra bröder och systrar som är det ber för mig. För ett år där var inte svåra. För 2 år där var inte svåra av våra bönen. För 3 år där var inte mirakel. För 4 år, 5 år, 6 år där var inte mirakel. Och jag gråter och ber med andra bröderna och systrarna att Gud måste ha en mirakel i mitt liv. Och jag går baka till Pakistan och träffar min familj igen där. Och min barn och min fru och som andra kompisar de bor där. Men efter 6,5 år Gud hade en mirakel i mitt liv. Och jag ska säga, Gud öppnar dörrar. Han är miraklernas Gud. Och första punkt av mig idag är, han öppnar dörrar. Så efter 6,5 året, han öppnade dörren för mig. Att jag skulle gå i Pakistan och träffa med min familj. I Uppenbarelsen, boken kapitel 3 och vers 8. Där se, jag har ställt en dörr öppen för dig som ingen kan stänga. Det vers är en uppmuntran för mig och för dig också. 31 december jag bokade en biljett att jag ska gå till Pakistan. Jag pratade med min familj och min dotter var jätteglad att min pappa skulle komma i Pakistan och träffa oss. Jag gick till Arlanda flygplats. Och när jag var i Kanto, kvinnan sa att du har en PCR-intyg. Jag sa, vad är det? Hon sa att
PCR-intyg är en intyg från en privat klinik att du har inte covid. Du måste ha en papper, en certifikat innan du reser till andra länder. Att jag har inte covid. Och jag har en papper från vårdcentralen. Här är det. Så hon sa, nej, det är inte vad vi behöver. Det är fria. Men de som har en intyg PCR att jag har inte covid, de spender kanske 1500 kronor. Och sen de har en intyg att jag har inte covid. Så jag kan inte gå. Jag pratat med min familj, med min dotter, att jag kan komma inte. Och vi beslutade att 9 januari skulle bli bröllop av min dotter. Men det var jättesvårt för mig. För min dotter också. När jag ringde till min barnen att jag kan komma inte för att jag inte har PCR-intyg. Och jag kan inte berätta vad hände i Pakistan och här. Min dotter, hon gråter. Och när jag lyssnar att hon gråter, jag gråter här när jag var i flygplats. En kompis från Pakistan, de bor här i Örebro. Han sa, inga problem, du kan boka och vi ska fixa vad ska hända. Det var jättesvårt för mig. Jag kom här till Arboga med min väskor. Det var inte svårt. Och sen nästa dag var lördag. Alla klinik i Sverige var stängd. Det var svårt. Men Gud är miraklernas Gud. Han är en Gud som öppnar dörrar. Där var en klinik i Västerås. De sa, du kan komma här. Och vi ska ha en prova. Nästa dag jag gick där på i klockan 8. Och sen andra dag, nästa dag, de ger mig en intyg att du har inte covid. Sen tredje dag, jag var redo en gång till gå till Pakistan. När nu jag åkte till Arlanda, de inte frågade mig att du har intyg av PCR eller inte. Jag ska säga att nu det var tid för mig att jag måste gå till Pakistan. Gud hade öppnat dörrar för mig att jag måste gå och träffa min familj. Det är bra. Jag gick till Istanbul, sen jag gick till Pakistan. Men jag vet att Pakistan var inte bra för mitt liv. Men Gud är Gud som beskyddar. Ja, det är min andra punkt. Gud är som han öppnar dörren. Och Gud är en Gud som beskyddar. I Jesaja 41 och vers 10 här står, var inte rädd, för jag är med dig.
se det inte ensligt om, för jag är din Gud. Jag styrker dig, jag hjälper dig, jag stöder dig med min rättfärdighet högra hand. Det vers var och är en uppmuntran för mig. Gud sa att jag skulle bli med det, inte rörd. Det var en problem för mig när jag går till Pakistan. Det var mitt livs hotande. För att jag lämnar i min gamla religion och accepterar Jesus Kristus. Där var många människor. De var ärliga med mig och de var religiösa ledare i våra länder i Pakistan. Men min samkompisar, de var i Pakistan, de sa, inget problem, vi ber för det, du ber och din kompisar där i Sverige ber för det. Och jag vet i alla världen, jag har min kompisar, de ber det för mig. Och de ber även nu när jag predikar och delar Guds ord. De sa vi ska be för det. Och min familj och kompisar sa att vi ska ha en säkerhet för det. Vi ska prata med som människa. De skulle bli i flygplats i Pakistan. Inget problem, du måste komma. När jag gick där, jag ska säga att jag var djärv man. Och jag var en stark man när jag gick där. Och jag gick i alla städer i våra stad i Karachi. Där var inga problem. För att jag ska säga, det är en tid när Gud öppnar dörrar för mig att jag måste gå och träffa med min familj. Det är farligt för mig, men prisa Gud att nu efter 6,5 år han öppnat dörren för mig att jag måste gå och träffa med min familj. De som väntar och ber att Gud måste ha en mirakel i mitt liv. Fortsätta be och vänta och lita på Gud. Han har en svar för mig och för dig. Och en tid när han ska göra en mirakel i ditt liv. Tredje punkt är, Gud är den som försörjer. Gud är som försörjer. Förut jag bad och sa det till Gud, jag vill inte be om pengar från människa. Jag ska berätta vad jag behöver för min ministeriet. Men för mig, jag ska inte be till andra människor att du ger pengar
för mig. Du är min pappa Gud. Och du är en pappa som ska försörja för mig. Nu jag reser till Pakistan. Min dotter ska gifta sig. Där skulle bli en bröllop av min dotter. Efter 6,5 år jag reser till Pakistan. Jag behöver pengar, Gud. Du vet. Och jag ber att du försörjer för mig. Jag vet inte hur du ska bli, men jag tror att du ska försörja. I Filippien brevet kapitel 4, vers 19 är: så ska min Gud efter sin rikedom på ett härligt sätt i Kristus Jesus ge er allt ni behöver. Det vers är också en utmantra för mig. När jag gick där, men innan jag reste till Pakistan, jag tycker om kanske 7,000 kronor jag behöver för min flygbiljett och tåg från här till Arlanda och sen när jag ska boka från Arlanda till Arboga. Över 7,000 kronor. Jag bedde och Gud som är försörjer, han hjälpt mig. Han gjort en mirakel. Vad hände? Våra organisation som heter OM Sverige. De sa att vi vet att du går till Pakistan, reser till Pakistan och du ska träffa din familj och din dotter ska ha en bröllop. Vi vet. Men vi också vet att där är många kyrkoledare som väntar för det. Och när du ska resa till Pakistan, många kyrkoledare ska säga till dig: kom och predika i våra kyrkan, i våra församling. Och vi vet du ska predika. Så det är inte bara resa att du ska ha din dotters bröllop, men du ska predika evangeliet där också. Så här är som pengar för det. Vi ska betala din flygplansbiljett, tågbiljett, allt vi ska betala. Så de betalt allt från här till Pakistan och från Pakistan till här i Arboga. I Pakistan, bröllop är inte lätt. Det är jättesvårt för att vi behöver jättemycket pengar för det fest. I Pakistan, när jag var här, jag pratade med min kompisar och från här jag fixade alla program i Pakistan, fest, mat, var skulle bli program, vad kyrkan byggnad är, allt jag fixade när jag var här. Men min kompisar, när som hör att jag reser till Pakistan för att min dotter skulle bli
gifta sig. Sen som pengar kommer från där. Tack Gud att han försörjer allt vad vi behövde i Pakistan. Där var 300 personer i våra fest när vi har i jättehistoriska kyrkan byggnad. Och det var jättebra bröllop. Och jag är tacksam av Gud från mitt hjärta. Och jag är tacksam för allt min kompisar. Gud använder dem. Och de hjälpte mig att vi hade ett jättebra program i Pakistan. Inte bara det. Men efter min dotter var gifte sig, vi hade en lägenhet på hyra. Och jag var en person som betalt för pengar innan de går inne i det lägenhet. Så nu de bor där nära våra hus och min dotter hjälper min fru också. Så Gud är Gud av mirakel. Han är öppnar dörrar. Han beskyddar och han är försörjare. En fyra och sista punkt är Guds planer är bra för oss. Guds planer är bra för oss. I Jesaja kapitel 55, vers 8 och 9 är: mina tankar är inte era tankar. Och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Liksom himlen är högre än jorden, så är mina vägar högre än era vägar. Och mina tankar högre än era tankar. Vad jag säger är: när jag resade till Pakistan från här, jag hade en plan att jag ska bli bara med min familj igen. Jag ska ha fest av bröllop av min dotter. Men jag ska inte predika på det min tur. Kanske nästa gång när jag ska resa till Pakistan jag ska predika. Men när jag åt i Karachi, Pakistan, många kyrkoledare inbjuder mig att du kom och predika i våra kyrkor. Men jag sa att nu jag är inte här i Pakistan för predikant. Kanske nästa gång, men nu jag är bara bröllop av min dotter. Men där var två gammal pastor. Jag har en jättemycket respekt för dem. Och de sa: nej, du måste komma och predika i våra kyrkor. I mitt plan, det var inte att jag ska predika. Men i Guds plan, där var att du ska predika. Där var två olika kyrkor var jag predikade Guds ord. I en kyrka där var 400 människor. Utan reklam. Och i andra kyrkor där var 300 människor.
där var inte reklam. Jag sa till dem att du måste ha inte reklam. För att jag tänker att jag ska gå och boka till Sverige för min ministeriet. Men tack Gud att hans plan är högre än våra planer. Hans vägar är vägar, det är högre än våra vägar. Och jag ska säga, det var inte bara att jag predikat i 2 olika kyrkor, men vi startade en ministeriet av NLI, New Life Institute, i Karachi, var jag har min hus. Och där är många och mycket inbjudningar. Men om Gud ska öppna dörren en gång till för mig, jag ska gå och jag ska predika Guds ord där i Pakistan. Vad jag säger är, jag väntat för 6,5 år för en mirakel. Kanske du som lyssnar och tittar på webben, du skulle ha en önskan, hjärtlust, eller du drömmer för en mirakel. Jag ska säga till dig att lita på Herren och se vad han ska göra i ditt liv. Vänta på Herren. Be. Och tro att Guds vägar är inte mina vägar. Och Guds tankar är inte mina tankar. Jag ska be för det nu. Gud, vi bekymrar att i olika situationer i våra liv vi är under stressera och tänker att hur det skulle bli möjligt. Vi tänker att det är omöjligt. Fader, där är många människor i hela världen. Och som är på webben idag. De också tänker att jag måste ha en mirakel i mitt liv. Som är sjuk. Som har inte hopp i deras liv. Och som behöver en mirakel i deras liv, Fader. Jag ska be att du är stor läkare. Du vet allt vad de behöver. Sträcka din hand, Fader, på dem. Läka dem som är sjukdom. Och jag ska säga, fria allt de är under stressera. Hjälp dem, Fader. De som är svag. Fyll dem med din kraft. Hållande kam. Och hjälp deras människa. Tack att det ord är för våra uppmuntrare. Tack att du är Gud som är miraklernas Gud. Vi är
tacksam att du är med oss. Och du ska inte lämna oss. Vi tror på det. Du är vår Gud och Herren. Vi välsignar ditt namn. I Jesus namn jag ber. Amen and amen. Gud välsigna dig allt.